Och det handlar om Romeo och Julia. Det har ju spelats otaliga gånger förr, men aldrig tidigare med just de här två stjärnorna. Det handlar förstås om Sven Wollter och Eva-Britt Strandberg. Och du reser på dig också, Sven. Vad trevligt. Välkommen. Ska jag resa? Nej, det finns ingen ordning, helt enkelt. Hej, Eva-Britt. Hej, god morgon. Hej, god morgon. Vi vinkar. Hej, hej. Och det finns ju två dimensioner här som kanske är speciella. Ett, att man är van att se lite yngre kärlekspar i de här rollerna. Två, att ni faktiskt har varit ett par på riktigt och har barn tillsammans. Ja. Ska vi börja med och ett? Vad är det med det? Det är ovant bara. Aha. Ja. Ja, kanske det. Att det är det ovant att det... Att se, ska vi börja med nummer ett till exempel, att det är ovanligt att se ett kärlekspar som inte liksom är nysnutna direkt. Nej, det är sant. Mm. Vilken dimension ger det till pjäsen? Ja, jag tror att det ger nog hela pjäsen, tror jag, i en helt annan tappning. Jag menar, kärleken är ju evig. Den är ju det. Det spelar ingen roll om man är ung eller gammal. Det kan drabba en när som helst i livet. Men den naiva dimensionen i kärleken, blir den förändrad med åldern? Men ungdomar, ni kommer att få uppleva hur kärleken för evigt är naiv. Det är ju själva kärlekens grundgrej. Upptäckten. Det spelar ingen roll för du är 15 eller 85. Men jag tänker ändå om Julia. Om jag hade varit Julia vid min nuvarande ålder istället mot tidigare, då hade jag kanske inte så här gått och tagit livet av mig direkt. För det var ett så här, det gör ju väldigt ont, men det finns ändå annat som är värt att leva för också. Har du läst pjäsen? Ja. Sista meningen kan vi. Jaha. Never have there been a story of more woe than this of Julia and her Romeo. Yeah. Ja. Inga älskande har lidit så som Julia och hennes Romeo. Ja. Nej, men håller du inte med om att man kanske skulle ha hanterat den här liksom släktens påtryckningar och Vi ser ju hur det ser ut idag. Det är ju inte likadant som på den tiden, men det finns ju fortfarande det här hur familjerna beslutar över hur kvinnan framförallt i familjen, flickan, ska gifta sig och med vem hon ska gifta sig. Så att det tyvärr så är det ju, det existerar fortfarande idag fast på ett annat sätt. En annan tid. Den största skillnaden är att Eva-Britts röst har gått från sopran till tenor. Allt ungefär. In och gått in i skrovlighetsbranschen. Alltså våra röster är äldre. Ja. Och vi har blivit vackrare, i alla fall Eva-Britt, med åren. Ja. Men känslorna är nog de samma. Och en idé bakom det här är ju att kanske visa det, att de måhända kan få djupare klang, men det är jag inte säker på. Jag tror att ungdomar också har en djup klang i sin kärleks. Det här är inte vår idé från början, utan Lena Nyman och Allan Josefsson gjorde på Brunnsgatan 4 i ett koncept av Kristina Lund, som vi har fångat upp och vidarefört med musikaliska inslag. Så det är ju delvis är det ju ett läsdrama från början. Alltså, det finns ju även i vår uppsättning att vi rycker vi ur i gestaltning. Va? Och sen så, den poesin är ju fantastisk i Shakespeares text. Spännande. Alltså. Ja. Men ni har velat jobba ihop också. Ja, 40 år. Ja, vad har det blivit av? Jag har hållit på i 40 år och sagt, nu måste vi väl äntligen arbeta tillsammans. Men det har inte blivit av olika orsaker. Men sen så kände vi väl bägge två att nu var det dags. Nej, men titta! Där är ju Clint Eastwood och Eva-Britt Strandberg. Ja. Det förstår jag. Ni var lika stiliga då som ni är nu. Man... Nej, men det är inte sant. Titta! Ser du? Vill du låna mig? Där är Lina också. Oj. Det var en dotter. Ja. Och cigarett. Som är trebarnsmamma själv nu.
Cigarett i handen. Hade du det? Ja, men det var en annan tid då. Ja. Och där... Och drink. Oj, oh, yes. Den där bilden kommer jag inte ihåg. Vad dricker du där? Ja, det känner man aldrig. Dry martini, så. Det kan man inte. Sven, är det här din sista roll? Ja, det skulle jag tro att det är. Ja, du ja, tror det? Ja. Jag har lämnat öppet för kanske... vara med på någon bio eller något sånt där film där man inte behöver jobba i så många månader för att göra det. Fejkar bara. Det kommer bli fler roller. Nej. Du tror. Min hustru pensioneras den 27 september och vi har lovat varandra ömsesidigt att vi ska sluta jobba för att leva tillsammans. Punkt. Mm. Men det här är inte din, hoppas jag, sista föreställning. Nej, hon är ju 10 år yngre. 10 år yngre, nej. Ja, alltså jag kan säga så här att jag har nog beslutat mig för, men det gjorde jag nog innan jag gjorde, eller vi började arbeta med Romeo och Julia, att jag kommer nog inte att arbeta med teater så mycket i framtiden. Man måste känna när det är dags att lägga av. Liksom. Och det känner jag, och det finns så mycket annat i livet som är oerhört viktigt för mig. Va? Så att mina barn och barnbarn och mitt liv. För att det är så fysiskt ansträngande med teater? Nej, men jag har hållit på i 55 år. Mm. Jag började när jag var 16. Men då är man ju som bäst också. Jo, men det är klart, dyker det upp någonting sådär otroligt, otroligt bra, då kan jag nog överväga det. Men jag tror att det här är nog det sista jag gör på scenen. Det låter ju kanske lite konstigt, men så är det. Men du har rätt. Det är psykiskt och fysiskt ansträngande. Ja, det förstår jag. Det är det. Och sen är det taskiga arbetstider och kvällar och allt sånt där. Och man har... Vi har bägge två familj och barn och barnbarn och sånt där som man kanske skulle vilja se lite. Och livet. Livet utanför också. Exakt. Att ta vara på de åren man har kvar. Men vad har ni för... passa på. Ja, och det här med att ni liksom känner varandra så pass väl då. Är det vad ger det för avtryck i föreställningen? Ja, det är mestadels positivt, men måste inte vara. Nej, det behöver inte vara. Vi är inte alltid överens. Jag menar, vi är ju två hetsiga personer. Bägge två. Alla vet hur det är. Vi har ju olika åsikter till och från. Och menar du detta? Och vi diskuterar hej vilt. Det har ju också separerat en gång. Ja, vi har gjort det. Precis. Tidigare. Vi har gjort det. Jo, ja, men det stämmer. Det är väldigt roligt att göra det här. Ja, vansinnigt roligt att göra det. Och premiären är? Vilket datum? Det är den 9:e. Det är måndag, va? Det är måndag. Då önskar vi er lycka till. Tack. Tackar vi. Sen ska vi turnera i hela landet. Vi ska vara i Malmö, vi ska vara i Växjö, Värnamo, Lund och name it, alltså. Vad underbart, det går att se er var man än bor helt enkelt. Nej, inte om du bor i Korpelombel och dit kommer vi inte. Man kan väl ta i övrigt. Tack så hjärtligt. Tack. Tack.